31 eller 3013 visar i en tabell med derivatanstecken i vilka intervall funktionen växer respektive avtar. Vi tittar på a. A där. Så har vi x, f'x. Så. Som ni ser, vi har tre nollor där. Så har vi negativ 2. Det är negativ 2 där. Och sen vi har 0. Sen har vi 1. Okej, före 0, den avtar. Så har vi negativ där. Det här är 0. Allihopa här är 0. Mellan dem, negativ 2 och 0, den växer. Den avtar igen. Och sen den växer igen. Okej, så vi skulle säga så här. Tjup, tjup och tjup. Så vi har, vi tittar på B. Vi har då, så har vi x, f'x. Då har vi 1, 2, 3 igen då. Så har vi negativ 2. Vi har också 0. Vi har också 3. Före 0. Ja, det här är 0, 0, 0. Före negativ 2. Det är växande. Mellan negativ 2 och 0. Det är avtagande. Sen växande igen. Och sen avtagande igen.